Welcome to Kerstin och Sven. Easy Conversations in Swedish. Idag pratar Kerstin och Sven om IBS. God morgon, Kerstin. God morgon, Sven. Vad blek du ser ut. Hur mår du egentligen? Inte så bra faktiskt. Jag är väldigt uppblåst i magen och har lite ont. Oj då. Har du haft ont länge? Ja, det kommer och går. Ibland gör det ont och ibland inte. Du kanske borde kolla om du har IBS. IBS, vad är det för något? IBS är en förkortning av engelskans Irritable Bowel Syndrome och betyder ungefär lättredbar eller överkänslig tarm. Det är en vanlig mag-tarmsjukdom. Många människor har IBS, både unga och äldre. Personer med IBS kan få ont i magen. Magen kan kännas uppblåst och spänd. Man kan också få diarré, förstoppning eller både och. Besvären kommer ofta och går. IBS kan bli värre av stress, oro eller viss mat. Till exempel kan fet mat, stark mat, kaffe eller mjölk ge mer besvär för vissa personer. Alla med IBS reagerar inte på samma mat. IBS är inte farligt, men det kan vara jobbigt och påverka vardagen, till exempel arbete och fritid. En läkare kan ge råd om kost, stress och ibland läkemedel. Därför kan det vara bra att kontakta vårdcentralen om man har problem med magen. Jaha, det låter ju precis som jag. Ja, därför är det bra att prata med en läkare. Du har rätt, Kerstin. Jag borde boka en tid på vårdcentralen. Det tycker jag. Då kan du få hjälp. Tack, det ska jag göra. Och titta även på andra avsnitt med Kerstin och Sven.